Kör vi Operation Libra dag 3. Är det någon av er som inte har varit med på dag 1 och dag 2? Ja. Ja, okej. Okay. Det som händer i alla fall. Kort historisk genomgång. Det här utspelar sig en liten bit in i framtiden. Det här har varit krig och kaos och inbördeskrig och grejer i liksom Ryssland och Georgienområdet. Och så har det delat upp sig i massa olika koalitioner. Och vi är där för att hjälpa en koalition som finns i typ Sotji Gudauta-området. Till norr och öster om oss så har vi NRF som står för Nya Ryska Federationen. Som är en koalition som de är inte särskilt vältränade, men de har ju tagit över rysk teknologi så de har bra utrustning. Till öster om oss, ner mot liksom Georgien, så har vi, vad heter de då? De heter GK. Jag tror det står för Georgiska koalitionen. De är vältränade, det är bra soldater och bra piloter, men de har inte lika mycket bra utrustning. I briefingen strax så kommer vi se vart gränsen till de här går, ungefär. Och det har gått 2 stycken dagar. Första uppdraget så kom vi dit på plats och vi spanade lite grann och testade. Och då hände det lite olyckor, lite konflikter, så att dag nummer 2 varit lite mer hett om öronen och det hände lite fler olyckor och nu har det börjat braka loss ordentligt. Så nu står vi inför dag nummer 3. Situationen är som så här. Fartygen som siktades på väg från Tuapse lyckades hålla sig undan våra spaningsförsök och har därmed inte blivit avskräckta. Tanken var att under gårdagen skulle vi ha kommit dit, vi skulle ha släppt lite bomber i närheten av dem så att de skulle vända tillbaka, men det har inte hänt. Vi bedömer därför med relativt stor säkerhet att de är på väg att inleda ett anfall mot någon av våra baser på grund av de senaste dagarnas händelser. Och dessa händelser då det är att till exempel har vårt SAM-system skjutit ner ett civilt flygplan från NRF och lite annat sånt där. De här fartygen måste alltså stoppas omedelbart innan de anfaller vår bas. Under gårdagskvällen så har även våra satelliter registrerat en ansamling av bombplan och övrigt stridsflyg på Majkops flygplats. Våra informatörer varnar för att dessa högst troligt är tänkta att anfalla oss från luften i samband med fartygens attack från vattnet. Dessutom har GK samlat ett stort antal stridsfordon längs vår östra gräns på ön vid floden Sugdidi. Det som började som en konflikt i stiltje där ingen vågar ta första klivet närmar sig nu med raska steg ett öppet krig och för vår del innebär det krig på 2 fronter. Vi behöver anfalla och decimera fiendens styrkor innan det är för sent. Därför slösar vi ingen tid utan lyfter innan solen gått upp för att få skydd av mörkret när vi slår med kraft och visar att vi är här för att stanna. Välkomna till Operation Libra dag 3. Dagens uppdrag är som följer. Urban Grön, alltså Badger Wolf och Rhino. Ni ska leta reda på den här fartygsgruppen och oskadliggöra dem helt enkelt. Se till att de inte anfaller. Se till att de sticker hem i bästa fall. Behöver ni så sänk dem. Och försök hitta dem. Vi har satt ut en waypoint för er där vi tror att de borde vara någonstans. Men ni kommer nog behöva leta lite grann. Ni startar på Sukumi. Där har vi 261 som frekvens. Aktiv bana har jag skrivit bana 12, men där får ni kolla eftersom att ni flyger Viggen. Om ni behöver lyfta från andra hållet så går det bra. Johan Gul, Bor. Huvuduppdrag är CAS eller BAI, Battle Air Interdiction tror jag. Alltså förstöra massa fordon. Lokalisera och oskadliggöra fientliga markenheter på ön vid gränsen mot GK. Det är alltså den här långa floden som leder upp till ett vattenkraftverk. På ön där så tror vi att det finns massa enheter. Ni startar från Sochi. Ni har alltså en bit att flyga i början. Men tanken är att ni ska landa på Sukumi. Och de här uppdragen går ju till så att starta med ett flygplan från en bas och landa på en annan bas. Så kommer det flygplanet vara stationerat på den basen vid nästa uppdrag. Så därför är det bra om ni stannar på Sukumi. Så är det lite närmare striden sen. Anledningen att ni fortfarande är på Sochi är att ingen har flugit A10 än så länge i serien. Och därmed inte kunnat frakta några flygplan dit. Aktiv bana är bana 24 på Sochi och bana 12 på Sukumi. Waypoints där kan ni strunta i, men Sochi är i alla fall 271 och Sukumi är 261. David Blå, Sparrow och Eagle. Ert huvuduppdrag är Seed. Ni ska neutralisera eventuella SAM-system som finns på vägen mellan Strike Group Entry Point och Mycop. Vart dessa punkter är kommer vi se alldeles strax på en karta. Uppdrag nummer 2 är Defensive Cap slash Escort.
Ni ska se till så att Hawk och Vulture inte behöver oroa sig för hot ifrån luften. Och det här är då alltså inte offensiv jakt, utan det är defensiv jakt. Det ska hålla mellan två stycken waypoints. Det kommer vi också se alldeles strax vart de är. Detaljer, take-off och landing, Gunauta, ni har 281 som frekvens där, aktiv bana är bana 15. Petter Röd, Hawk och Vulture, ert huvuduppdrag idag är strike. Ni ska förstöra samtliga mål på flygbasen vid Mykop. Detaljer för er är att ni startar på Sochi, frekvens 271 och aktiv bana där är bana 24. Martin Svart, Spider och Wasp, ni ska göra kass, och det blir inte riktigt kass, vi har inga friendlies i närheten, utan ni ska ju bekämpa markfordon. Egentligen samma uppdrag då som Johan Gul, fast ni flyger helikoptrar. En bra grej för er också, ni har Waypoint 1, där finns det en FARP som nyligen är uppbyggd. Den är ganska bra att lokalisera vart den är. Har ni möjlighet att landa där när ni är färdiga, så gör jättegärna det. Och ni använder då ingen aktiv runway, för ni är ju helikoptrar. Bertil Witt har inget uppdrag ikväll. Gameplan då är så här. För det första, Urban Grön. Ni behöver lyfta omedelbart från Sukumi och leta upp samt neutralisera fartygsgruppen som är på väg mot oss. De här bör finnas någonstans kring Waypoint 1, som jag sa innan. Det är rakt ut i vattnet, så har ni Waypoint 1. Leta där kring. David Blå lyfter från Gudauta och flyger först till Sochi på Waypoint 1 för att där lasta extra bränsle samt harm-missiler inför siduppdrag. Det är nämligen så att på Gudauta så finns varken harm-missiler eller extra tankar, utan de har inte kommit dit än, så ni behöver flyga till Gudauta först för att hämta dem. Men det är ganska bra, för då kan ni också ansluta ihop med Petter Röd inför nästa del av uppdraget. Så efter att ni gjort det så fortsätter ni mot Strike Group Entry Point. Och den entry point är på gränsen mot NRF vid waypoint 2. Och där ska ni utföra seed kring waypoint 3. Vi vet inte exakt vart SAM-systemet är någonstans, men vi antar att det finns ett någonstans där kring. När SAM-hotet bedöms vara tillräckligt lågt för att Petter Röd ska kunna anfalla MyCop, så övergår David Blå till CAP mellan waypoint 4 och waypoint 5. Med tillräckligt lågt menas att vi kommer inte kunna rensa från SAM-system alls helt. Det tror vi inte. Vi tror att det finns för mycket. Utan vi behöver bedöma att det är tillräckligt för att Petter Röd ska kunna gå in och bomba och ta sig därifrån snabbt. Och vi kommer behöva agera snabbt. Så att se till så att det liksom inte är någonting raka vägen fram dit. Och sen så sticker ni därifrån och så får Petter Röd vara snabba. Johan Gul lyfter från Sochi för att ta sig ner via Farp Gali, waypoint 1, till stridsområdet vid Sugdidi. Och där inleds anfall på markenheter, och vi har inga egna markenheter i området. Och området är mellan waypoint 3 och waypoint 4. Petter Röd inväntar då David Blå, startar tillsammans med dem efter att de har laddat om. Petter Röd håller sig minst 15 miles söder om waypoint 1 tills David Blå meddelar klart för anfall. Och anledningen att vi ska hålla oss 15 miles söder om waypoint 1 är för att vi inte ska gå in över NRFs luftrum. För gör vi det så är vi ganska säkra på att de kommer besvara det med jakt. Och det vill vi inte. Inte onödan. När David Blå meddelar att det är klart för anfall, så anfaller Petter Röd via waypoint 2 som ingress, och målet är på waypoint 3, och egress är österut till waypoint 4. Det står fel där. Och som sagt, där gäller det att vara snabba och inte flyga massor, för att det kommer vara en hotfull miljö. Martin Svart lyfter från Sukumi, tar sig via farpen vid Gali som är waypoint 1 mot målområdet mellan waypoint 2 och waypoint 3, och ni ska bekämpa samtliga markenheter på ön. Här är området som vi har. Vi tror att fartygsgruppen finns här någonstans. Där såg vi dem sist, men de skulle kunna vara var som helst i det här området egentligen. Det finns en tanker här, Arco, som man kan kontakta. Han är ju på 241. 251 är gemensam plus AWACS då. Och vi har nog, jag är osäker på om vi har en AI AWACS, men vi har nog kanske en mänsklig AWACS. Men 251 snackar vi med varandra i alla fall. Hotbild, vi har siktat SU-30 och SU-33, det är det vi har sett hittills. Det kan finnas andra saker, men det här är det vi har bekräftat. MU-24 helikoptrar har vi sett i GK, vi vet inte om de är kvar, men vi har sett dem. I övrigt vet vi ingenting.
Mark finns det förmodligen luftvärnssystem av typ SA3, SA6 och SA9. Vi vet att det finns ett SA3-system här någonstans som är utslaget. Det gjorde vi förra uppdraget. Vi sugde i det här, så finns det pansarfordon. Till sjöss, vi har sett vad det är för fartyg det här. Det är en Grisha, det är Moskva och Molnia. Vi vet inte exakt antal och sådär, men vi vet att det är de typerna. Och hur vi pratade, det har jag redan sagt. Gränsen då, om man följer kusten, här finns liksom en liten flodmynning. Och den här floden kan man säga, det är gränsen mot NRF. Flyger man längre västerut om den, så är man inne vid i deras område. Exakt vart den norra gränsen går är svårt att säga, men man kan tänka att är man över bergen så är man liksom troligtvis inne på deras område. Det finns en punkt där den här floden rinner ut i havet. Här så vet man vart det är någonstans. Gekogränsen, ja men det är den här långa floden som går upp till vattenkraftverket där. De håller hela östersidan om den. De håller även ön här. Så när vi passerar in över ön så är vi på deras område. Då får vi vara beredda på att det kanske kommer hot från luften där. Och då får vi liksom försöka vara lite defensiva. Men flyg inte för långt öster in här. Så undviker vi trubbel så mycket vi kan. Även här finns det en punkt utmarkerad på kartan där flodmynningen är, så man har koll på vart det är någonstans. Översikt, waypoints, hur vi flyger. Blåa startar som sagt på Gudauta, flyger till Sochi, upp till Strike Entry Point som är här. Seed påbörjas här, sensorsystemet borde finnas här i kring. Och sen så kapp mellan de här två punkterna. Självklart behöver ni flyga in lite grann här för att skydda, så gör det. Men försök hålla er i det här området. Röd går via Sochi, via Entry Point. Sen har vi Ingress har vi här. Anfallspunkt där, egress österut här och sen så flyger vi hem så fort vi kan. Gul, grön och svart. Som jag sa, grön, ni har rakt västerut har ni eran waypoint här och ute i vattnet här någonstans på de här båtarna finnas. Gul flyger från Sochi, ni kan egentligen följa kusten ner till Farpen som finns här. Och ön har ni här mellan 2 och 3. Svart flight startar från Sukumi. Och har även här Farpen på samma ställe och 2 och 3 här. Frågor så här långt? Tar det som ett nej. Vi har lite detaljer. Mykov-flygbasen som röd right ska anfalla. Den ser ut så här. Anfallsriktningen vi kommer är här längs med banan. Vi har flygplan på den här plattan och på den här plattan och på den här plattan. Och här gäller det då att slå ut samtliga. Det är viktigt. När vi gör egress sen så blir det ungefär ut åt det här hållet. Så vi flyger höger. Här har vi en intressant Intel-bild som våra spanare hittade på sociala medier häromdagen. Det är ju ett par som är ute utanför kusten. Ungefär där vi tror att den här fartygsgruppen borde finnas. Och i bakgrunden här så hittade de båtar. Och ja, ni som ska anfalla båtarna, ni kan ju se, så ser ni ungefär hur många det är och hur stora de verkar vara och sådär. Så vi tror ju att det är ungefär det antalet, ungefär den här storleken. Och vi har ju liksom bekräftat att de är på väg, men vi vet inte exakt vart de befinner sig just precis nu. Övrigt, allt kommersiellt flyg har efter gårdagens incident fått flygförbud. Upptäcker någonting av värde? Något flygplan som är någonstans där det inte borde vara, eller ett SAM-system eller vad som helst, så rapportera gärna det via ett textmeddelande i order och uppdrag. Ni kan tagga mig om ni vill, så ser jag det, för då har vi lite intel till framtida uppdrag. Respawn är endast tillåtet vid händelse av tekniskt fel, lag eller annat. Blir man nedskjuten eller sådär så gäller inga respawns. Har man möjlighet att hoppa ur sitt flygplan om man blir anfallen, så gör gärna det, så kan vi ha ett räddningsuppdrag nästa gång. Men det är lite mer hardcore ikväll. Men som sagt, om man dör eller någonting av en anledning som inte är att det är en fiende som skjuter ner en eller någonting som skulle kunna hända i verkligheten, då är det helt okej att respawna. Men det är lite rollspel. Försök att alltid kommunicera på radion vid start och landning så att vi undviker mishaps där, det vore så tråkigt. Och använd gärna utmarkerade entry point vid inflygning samt utflygning från baserna. Det måste man inte, men de finns på kartan. Då får vi lite mer ordning vid start och landning. I och med ett landningsvarv så sker det åt vänster på 2000 fot över marken. Och sluttid för uppdraget är cirka 23:00. Det var
kvällens briefing. Är det någon som undrar någonting eller är det helt glasklart? Den där bilden på båten är för jäkla bra. Ja, jag tyckte det var lite kul. Det var nu vi röda, vi skulle vänta på de blåa. Ja, exakt, ja, exakt. Precis, precis. Vi inväntar dem och sen så kör vi. Så de landar liksom på ska se vad det är. Sochi. De, de startar på Gdata och flyger och landar där och laddar om. Exakt, exakt. Mm. Precis. Bra, om det inte är några fler frågor då kan vi starta igång uppdraget och så, ja, gör så här, vänta 5 minuter med att starta uppdraget och så hinner ni briefa era flighter lite. Ja. Jag kan, okay. Jag kan bara säga att jag kör, jag kommer köra stridsledning eller vad man säger, så jag tänker att jag håller mig borta från så här NATO hit och dit och Brevity Codes och försöker prata bara klarspråk svenska, eftersom att jag inte har koll på riktigt hur, så att det inte är någon som bara, nu pratas det bara gibberish, jag förstår ingenting här. Jag försöker vara ganska rak och tydlig, bara fientlig grupp den riktningen så här långt liksom, och vara jättebra. Ganska... Mm. Okay, jättebra. Bra, då kör vi om 5 minuter. Får jag nästan släcka lite belysning här runt omkring. Just. Så man ser någonting. Där. Ja just det, vapen. Ja. Den lilla detaljen. Complete.
Du har ju tagit till sig när du är klar. Jajamän. Frågan är, vart är den där lilla ön? Där nere någonstans. Ja, långt ner. Det är precis vid gränsen till vad heter det nu? Gecko. Mm. Men det är det för stor för. Det minns inte. Men ja. Ska bli kul. Ja. Båhet, rådcheck. Vad innebär countermeasures när han står på semi? Då väljer den själv, men man får aktivera på egen hand. Och jag brukar bara ha liksom att den står där. För då kan vi stänga av. Om man kör på auto så tar hela allt. Ja, den tömmer ju väldigt fort. Så jag brukar slå tillbaka till semi och stänga av liksom när jag känner att nu är det lugnt. Okay. Men det kör ändå när det blir hot eller? Nej, inte på semi. Då måste du själv aktivera, alltså, hur man gör det. Okay. Framåt på den här CMS. För det är ju en livsräddare när den står på auto. Ja, auto. Ja, precis. Absolut. Men ibland så fortsätter den att släppa, fast kanske jag ser roboten skjutas och sen svänger jag kanske runt bakom en bergsknalle, så att jag vet att den är liksom, att jag är safe. Men ändå fortsätter den ju dumpa ut kanske. Ja, okej. Ja. Så då är det bra att stänga av lite snabbt. Precis, har jag fått någonting? Det verkar ju så. Ja, jag anar lite last under vingarna, så att jag laddar load all. Och är med andra ord redo. Ja, då börjar vi taxa till bara 24 eller 25. Det är till vänster. Yes. Gruppen bar 1 börjar taxa till bara 24. Vill du starta samtidigt eller separat? Det
spelar väl egentligen ingen roll. Men vi kanske separerar nu när det är lite mörkt. Ja. Jo. Det är en bra idé faktiskt. Det är inte mycket man ser faktiskt. Nej. Det är tur att det finns blå lampor. Och de är ändå ibland svåra att... Ja, jag brukar köra upp i gräset sen då. Så det, det hjälper inte så mycket. Ta och parkera här. Gruppen på 1 ställer upp på bana 24 och starta. Ska vi säga flaps. Bromsa 100%. Jäklar, vilken wake. Men det är i luften. Det är i luften, va? Ja. Gruppen vänder på ett har startats. Banan är fri. Det är en bra bit att åka. Ja. 24 minuter. Yes. Ja, det måste ju bränna på med motorer. Ja. Vilken höjd ska vi ta? Ja, jag tyckte precis kommentera det. Jag skulle säga 9000. Ja. Då lägger jag min styrning med 5 grader och path hold och hämta kaffe.
Då var så. Det är bara en kvart kvar. Ja. Vi tar ju så att vi ändrar kanal till sekund 261. Yes. Och i och med waypointen, den börjar ju i, så att säga, det börjar från vänster till höger. Så vi börjar att rensa från vänster till höger. Ja. Yep. Och jag börjar med AGM. Jajamän. Det verkar som att vi inte har någon gemensam kanal. Nej, jag tänkte också på det när jag läste briefingen. Det står ju bara de här bara, två. Ja, det är bara flygbaserna. Det är ju 124, men det är ju inte bara för vår. Precis, men två för mätt så ligger det ju, det är 10 personer inne där. Så jag antar att de man kör på den. Ja, men då ändrar vi till den. Ja. Tills vi ska landa så. Fina mark. Vilken hastighet håller du förresten? Jag kör max 295. Ja, just det. Jag drog av, jag brukar göra det när jag kommer upp på höjd och drar av. Som kollar på fuel flow mätaren. Ja. Dra ner den till 25 ungefär. Det var någon som påstod någon gång att, alltså visst, det går ju lite långsammare, det ligger 270, men man sparar ju bra mycket bränsle. Jag tankar ju lite grann, för de står ju alltid på 100%, så det blir så himla tungt. Jaha, okej. Okay. Ja, jag kör alltid fullt. Jag tycker det är kul att landa med full bränsle. Ja, just det. Det blir lite utmaning då. Ja, alltså jag har 6700 pounds. Ja. Men sen när vi kommer fram till målet så drar vi på, eller drar vi ner rejält. Mm. Vi håller alltså mellan 200 och 230 kanske, någonting där. Ja. När vi cirkulerar. Och högervarv. Yes. Så som att det börjar ljusna nu. Ja, vad? Ja, klockan är 8 på morgon. Vad är det för datum?
det är den 24 januari 2032. Oj, George, George. Det är klockan är 4. På kartan är det 8. Det kvittar. Ja, precis. 04, men det är väl Zulu time. Kan jag tänka mig. Ja, just. Har du en bra historia? Nej. Jag tänkte om man kan använda den här, vad heter den, HSI:n, ställa in en anfallskurs och sen en riktning man tar efter utfört anfall. Det kan man göra. Inte att jag brukar lyckas använda det där. Det blir alltid ett virrvarr ändå. Men den kurs vi har nu funkar väl att gå in med. Och sen om man svänger då höger ut på 240 och går tillbaka en bit. Ja. Det är himla tyst på den där gemensamma kanalen. Ja, faktiskt. Ska vi göra en check-in där? Ja, det kan vi göra. Ska bara se här. Jag kommer inte på vad jag ska säga. Nej, det är väl bara board flight check-in eller någonting. Ja, okej. Okay. Snyggt. Yep. Ja, nu ser man ju ljusningen där. Ja, fint. Kan man förresten dra ner ljusstyrkan i hudden? Även om den står ju på night mode, men jag tycker ändå den lyser för starkt. Längst, du ser panelen under hudden med knapparna. Ja. Och längst ner till höger står där Intel. Aha! Det är det den är till för. Jag fick äntligen använda de knapparna på min UFC som ligger här så snyggt framför mig. En exakt kopia av den där. Och sen tadden kan göra svart bakgrund också, du vet kanske. Man ökar kontrasten och brightness. Ja, precis. Jag har ställt in dem. Jag kör map off. Nu gick min countermeasure igång. Ja. Jag vet inte vad. Jag har låsning någonstans ifrån. Ja. Allmänt upprop, Badger 5, Badger 6 befinner sig över öppet hav och mål. Någon som skjuter på oss, har vi jakt i närheten? Swan A, Sparrow och Eagle som ska vara jakt är Fairflake, ska alla dem. Vi får varning från havet sydost Sorsele. Sydväst, förlåt. Äh,
Var det också från havet du fick eller var det? Jag tyckte det var framifrån. På är värre när det är bara bakifrån. Tror jag. Om jag läser den där rätt. Ja, okej. Men vi har ju två S framför oss. För övrigt, ser du något i din targeting podd? Eller ligger målet uppe i luften? Eagle avbryter landning, cirkulerar. Ja, men då säger du så... Orm is arrow. Vi kan landa på den snedbanan som går här efter den önskan. Jag tar och gör ett mål. Så kan du låsa in på spin. Ja. Om vi hittar en ö någonstans. Precis. Jag drar ner på gasrösen till SFO också. Och där kommer dimma. Så vi ser man ingenting. Mm, precis. Jag går ner 1000 meter ungefär. Ja. Ja, det där målet verkar ju ligga upp i luften, så det har man inte mycket nytta av. Det är så svårt att börja söka då. Som kan hjälpa jag har svårt för att se exakt. Ta och svänga lite här. Ja, vi är ju på väg mot... Ja just, är det den där stora ön där kanske? Ja, den stora ön. Ja just det, den där. Ja just det, där är ju... Där är någonting framför, innan. Mm, vi har ju blå trupper där, det är ju de tror jag vi går på just nu. Ja, vi ska bara flyga över. Ja, precis. Så vi har inget... Men ön borde man kunna lokalisera och göra en spy bara med... Hjälmsiktet. Ja. Tar mig en västersväng. Ja. Och lägger mig jämsides när jag ser ön. Sen gör jag en spin. Just.
tror jag har hittat en i och för sig. Ja, där har jag hittat grupper. Jag står över. Det är en mark point på första gruppen. Där har vi... Vi är över. Ja, precis. Jag har hittat tre grupper, fyra grupper. Okej. Vi får ta och cykla tillbaka. Yes. Har vi någonting där? Nej. Där har vi en grupp. Och där. Bra. Till samtliga från Grizzly AYFT. Ser du min spy nu som är min första mark point? Nej, det är inte. Hur man gör? Jag satte dig på ön, men det är inget speciellt mål då. Nej. Jag har ju spy on och jag har gjort min första mark point till spy. Ah, ja, jag ser din i och för sig där. Jag tar din spy. Ja. Ska man nästan ha haft kluster för det var så många i varje grupp. Men 8-10 fordon. Jo. Men det är bara att åka och ladda om annars. Säg något till innan du börjar attackera. Ja. Försöker kolla. Är du på väg mot ön nu eller? Jag är... Vad ska jag säga? Ja, jag är på väg mot den, kan jag säga. Just det. Då svänger jag in bakom dig när du har gjort ditt första anfall. Jag ligger norr om. Vi möts nu. Nej, det vill inte. Nej. Färdigt till samtliga. Vi skulle behöva jaktskydd över båtarna. Det är någonting där ute som jagar oss. Ja, jag cirkulerar. Skjut du om du kan. Då går jag in och istället. Som vanligt skjuter den alla Mavericks från samma vinge. Så man är helt snedbelastad. Förstår inte att han inte kör varannan. Ja. Jag brukar gå in och välja bort den när jag skjuter liksom. Så att man tar från
olika helt enkelt. Badger från Hugin, ingen fientlig jakt på radar över över havet. Ja, Badger, det är uppfattat. Fick du någon träff? Ja, två verifierade i alla fall. T-72 är. Snyggt. Men jag sköt ju tre, så att måste råka låsa på samma. Oh, ja. Det. Ja, det är någonting som har låst oss nu, att det över havet. Så om det är eget så kan vi vara försiktiga med det. Tack. Då ska vi se vad jag träffar åt. Vad sa du, rifle? Ja. Oh, det blir de här, ja. Ja, du släpper en jäkla massa flares. Det var slut snart. Snyggt. Då kliver jag in. Ja, gör det. Four two rifle times three. Säger vi. Nice. Min Maverick screen är ganska ljus också. Ja. Det kan man ju ändra. Precis. Ser du några uppskjutningar någonstans? Nej, ingenting än i alla fall. Okej, okay, bra. Så ja, då ser man någonting med Maverick också. Just det. Ja, då får jag gå över på GVU-12 då. Helt enkelt. Då kliver jag upp lite i höjd också. Ja. Ja, jag har en del kvar. Bak till Sparrow. Kom. Repetera. Vi har både flygplansproblem och vi har problem att ladda på de saker vi ska, och vi har väl precis vi håller på att försöka utreda det, för de flesta av planen kan varken hänga harms eller tankar på Sochi. Oj då. Vad jobbigt. Vi har som en minut, rätt och det går, annars får vi Spyro hade samma problem på Sukumi och Fanten. Får vi göra allting då? Ja, det verkar så. Då
se om det är kvar någonting. Ja, men där står det en jäkel. Var det en kvar på den gruppen eller? Ja, precis. Du måste göra en profile på GVU-pulverna där. Okej, det är en grupp där nere också. Och en till, ja. Ja, okej, det är alltså tyvärr fyra grupper. Mm. En grupp, en GPU per grupp kanske. Ja. Vad säger de det? Det blir kanske inte lika stor splash då. Ja, precis. Tio sekunder till fällning här. Mycket rök där nere, så det är inte säkert den kan lasra hela vägen. Jajamän. Aha, här där brinner den också. Hawk från Sparrow. Haka. Oj, jag är på 14 000. Sparrow Flight är ganska detrimerad. Vi har ett flygplan som inte klarade av att lagra, så det har startat om på Grauta. Vi har en F-18 som taxar på gräset helt enkelt. Och vi vet inte vilket skick det är i den när den kommer upp i luften igen. Vi har två stycken F-18 som inte kan ladda tankar eller harms. Så vi är ganska decimerade i vårt uppdrag. Vi försöker ladda på det vi kan, går upp med de flygplan som faktiskt har harms och försöker genomföra det vi kan. Och vi får se lite vad som klarar av att göras helt enkelt. Fällde du någon CBU 97 på en annan grupp där? För det är ju, min markpoint B och C är ju helt utslagna. Och D. Ja, jag försöker förstå varför de är utslagna. Har vi helikoptrar i närheten som hjälps åt? Eller vad är det frågan om? Eller har vi marktrupp som pangar? Det verkar vara någon hjälp vi har, ja. Jag tittar ju på en grupp längre ner. Jag vet inte om du ser min spik kanske. Jag tänker lock. Jag ska bara ta ut en litet fordon här som jag ser. Hehehe. Ja. Lightning här i Hawk. Vi tar vid själva och även cap. Det är min markpoint E. Där har vi vanliga lastbilar. Slår ut ledningsfordonet där kan man säga. Sparrow Eagle växlar till cap för UAZ destroyed och Kamaz truck damaged. Fick flera stycken där. Coolt. Jag såg ju lite röda spårljus och det exploderar ju bakom oss och sådär. Så att jag börjar fundera om vi har någon hjälp av ju. Ja, det verkar så. Ja, vi har 3 K50s. Diggo, Ivan och Mea förstås. De borde vi snacka med alltså. Okej. Ingen fientlig jakt på radar pictures. Hur sen ligger de på för frekvens? Är det 140 man har kanske? Jag ska kolla. Hak till Sparrow. Sparrow? Nej.
låna er F-14 som du kan. Självklart, vi har... Jag kollar med den gruppen vad de har för frekvens. Eagle flyttar över till honom. Ja. Copy. Jag satt markeringen helt fel så jag ignorerar den, du ser. Det var inte ens på... Urban Grön från Sparrow Flight. Urban Grön, kom. Om ni har hört så har vi fått planera om lite grann så Sparrow finns tillgänglig för eskort av er. Vi skulle vilja ha en liten status vart ni är och vad ni är på väg att göra. Vi står på Sochi just nu. Grön flight har ju startat från Sukumi, flyger 270 grader för ett andra anfall, höjd cirka 500 meter. Skott tas gärna emot. Hallå, hallå. Ja, där kommer han också. Urban Grön från... Vi hittade mål, såg vi. 70 grader, 500 meter. Ja, det var också. Sparrow går och ställer sig i kön för att starta. Vi missat något alltså. Vad banan nu heter och möter upp er i luften. Vi lägger oss troligtvis på... Sist när vi var här så var det ju Mi-24, ni har inte sett några sådana. Jag har uppfattat det. Nej, inte jag i alla fall. Det är kanske någon trigger som. Precis. Jag ser inte så mycket från min sida. Jag är uppe i norra spetsen på västra sidan. Är inte det där mera östra sidan? Är det... Nej. Nej, västra. Västra är väl utåt havet till, va? Ja, precis.
hur man nu säger det. Ja, men okej. Du menar så? Ja. Men jag lägger en bomb på den grupp som är längst åt havet till på ön. Ja. Så får ni en rökmarkör där också. Där verkar det stå tanks. Ja. Det är rätt kaxigt att säga det. Ser ni den röken där borta? Ja, där var det mål innan. Precis. Ja, jag har lastbilar och två AA. Se om det är din. Där, ja. Så nu, ja, nu brinner det ju där också. Det är så svårt att se helikoptrarna. Men var det Ivan som var i den delen av ön? Nej, det är Stig. Stig? Ser du någonting där? Det är ju en liten bit in. Där ön börjar bli lite bredare. Det kanske är svårt att se från låg höjd förstås. Vi ser en rökfläck borta nu, eller jag ser var det är. Jajamän, så kan nog lastbilar. Jag tar släpp lite också. Jag får bort lite vikt. Mm, precis. Flippte lasen sikt. Oj, oj, oj. Jag tror jag kommer ner till er igen. Det här är idrivligt ju. Trippelan är utslag. Jag gör så att jag är lite våglig här. Jag får väl ta den där respawn. Sparrow 3 har kontakt med 4 stycken. Flyger längs med åren här och floden. Går lite närmare. Se om jag får några tracers på mig. Det verkar vara ett mål kvar i första gruppen där, så att jag tar ut den. Jag fick inte iväg mina. Färdig, kom. I den där västra delen av ön, inåt land. Jaha, okej. Okay. Under attack får jag här nu. Någonting som sökte på mig. Ditt lag är uppe mellan bilar ut. Oj, jäklar. Jag har fått dem mot mig. Va? Ja, de har fått dem mot mig här. Vilka? Alltså, är det mot honom? Ja, det var ju från ön någonstans där. Ja, det är ju en massa T-72 och sånt där. Så de har väl lite... Som lever fortfarande. Det är inte möjligt. Snart dör det en i alla fall. Mm. Jag ser ju dig, Anders, där. Men i vilken riktning var det då? Om du ser, jag ser ju dig här nu. Ja, lita inte på mina riktningar. Det var ju uppenbart helt fel. är det ditt nos som pekar nu där? Ja, ja, någonstans. Där finns ju en bro över. Är det innan eller bortom den bron där? Ja, men jag... Är nu från... Ja, det är ju en som lever i skaran där borta ju. Inte så konstigt ju. Jag får ut dem. Så. Där! Hak, hugg in radarkontakt med er. Inget helt fritt jakt på radar. Jag ser något i luften där framme. Daniel, jag flyger mot, alltså motsatt håll nu. Mm-hmm. Så du vet. Yes, jag är på 8000 fot i alla fall, så att... Jaså? Rör du där uppe? Ja. Där har jag ändå. Titta på dig uppifrån nu, just nu i alla fall. Hakelhögen, det är uppfattat. Jag ska se om det är någonting kvar på mina... Eller det första målet där. Hello.
Oj, vad var det? Någon skjuter efter tryckaren. Där är någonting inne i stan där. Där, ser ni? Just det, ja, just det. Precis. Ja. Gör en mark point. Där. Mark point Gustav. Det är bortom träden. Vi kör. Vi kunde gå över tön. Ja, precis. Och så gå... ja, nu säger jag norr till söder, men det blir väl öst till väst eller väst till öst eller upp till ner eller... On inland till vi säger, kusten. Vi säger uppifrån till ner då. Där, ZSU-23. Eller sån här... Vad heter den? Ja, installation. Okej, okay, emplacement. Emplacement, just det. Den kan jag ta ut nu, om ni... Ner 140 grader, 20 miles. Med en liten laserraket. Oh, där har vi en helikopter mitt framför mig. Badger anfaller fart. Jag kör över dig, Anders. Ja. Kommer här över. Righty. Ja, jag ställer den ute och jag också. Bara. Ja, ja. Ska vi ha, va? Det står någonting där nere. Ja, det är för någonting. Bygger över den snart. Ja, det är vrak. Ja. Här var det som hände det, va? ZU-23, emplacement destroyed. Ja. Var det fler i området? Nej. Jag har inte sett någon än i alla fall. Fan, försiktig sneak peek, ja. Hur har du det med bränslet, Dag? Ja, 3000 pund. Skulle räcka. Ja. Stiger du kvar på andra sidan? Ja, okej. Okay. Jag flyger upp mot er och kommer in på. Ja. Kontakt med... Det var två emplacements där, det tog båda två, va? Oh, ja, han skjuter. Åh, oh, kolla vilken snygg som är. Vem tog den? Vem var det? Oj. Det var ju en... Det verkar vara klusterbomber där, va? Oj. Nej, det var bra. Jaha, ja men jäklar. Snyggt. Ingen kommer gå som katt. Jag tror den är död. Och efter överenskommelse... Jag är helt tuff. ...så att jag lyfter på mot... Eller jag har air-to-air också, men... Ja, uppfattat... Får vi köra jaktroll här? Ingen egentlig jaktparad där i... Ja, vi kanske är någon M24 som är här. Det ska ju vara sådana. Nej, det är tomt på halen. Jag ser en... Här är någonting här. Oh, nej, vänta! Fan! Startverksamhet på sina kringar. Fan vad det blev. Helvete. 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 Det är ganska tomt ut på mål. Mm. Klockan är bara 10:30. Ja. Vad ska vi göra nu då? Han sa ju att vi skulle inte flyga längre österut egentligen. Men vi kan göra det. Ja, han sa ju inte att vi inte kunde göra det. Då gör vi det. Har vi täckt av hela ön ner till kusten eller? Till samtliga ja. Hugin startverksamhet på Senaki Kolki fyrgrupp har lyft och ligger i väntläge runt Vad är det där då? Den avlasen. Det var ju fartyg också ute i bukten, va? Eller? Jag tyckte mig se. Oj, där smällde någonting. Jag hoppas att det är efterskalv, höll jag på sig. Nej, jag ser ingenting. Okej.
säger de och småler när de seklar runt och ser oss komma rakt in i. Mm. Men jag kan ta och flyga över så kan vi se om det är något som skjuter kanske. Mm. Vi ligger lite här och har bra också så... Mot land och så mot havet kör jag. Ja. Med ivrig andes här. Faktiskt. Ja. Yeah. Sparrow, tack för uppdateringen. Spyler 1 har slutfört uppgiften. Ön är rensad. Återgå sekunder. Och har också avslutat avgiftsuppgift. Vi tänker tillbaka till 3 sekunder. Kan ni forma upp? Jajamän. Jag är vid havet. Ja, du ser mig på radarn. Ja. Runway 12. Just det. Där har jag dig. Ja, jag sakta ner lite grann då. Jag märkte det. jag såg, det var någon som halkade efter, så jag tänkte lugna mig lite grann. Du var så nära, så jag såg det inte på Abel som var. Du låg ovanpå min markör. Ja. Ring i ring. Ja, precis. Två, sex, ett, vad det var. Just. Ska vi byta 261? Vi väntar lite. Vi är ju inte lika snabba. Ja. Vi landar bana 30. Vilken var aktiv runway? 12. 12, det är inte från norr. Nej, oj! Vem är det som skjuter på mig? Nej, vänta. Gula gampos. Aha, det...
Det hade varit tråkigt att inte komma hem när det inte är respawn. Vilken höjd ligger ni på? Jag gick ner. 4900 ligger upp. 60 meter. Och landningsvarvet var 2000 fot. Ja, precis. Det blir svårt för oss. Ja. Nej, Fredrik sa faktiskt att vi fick gärna landa på farpen om vi ville, men då ska vi bara sitta i ordersalen och vänta, så vi kan lika gärna flyga. Mm. Det gör. Jag har 800 kilo kvar bränsle. 900 till dem. Det är gott om tid. Oh, där kommer många från väst. Alla ska landa på Sakumi. Vi blir nog inte först. Ni har inte hört någonting announcement alltså på den basen va? Nej. Vi bara har tre på kanalen. Ja, just det. Också. När jag tänkte man kunde ropa upp någonting så kan vi landa först. Ja, precis. Mattias, du springer i förväg här. Ja, jag såg det. Visst är det våran Waypoint 4? Jag tog en dive route. Jaha, men det är 17 miles kvar. Öka hastighet. Ja. Kan vi nästan anmäla? Ja. Till den som lyssnar förutom vi två. Ja. Men bra inbound, bra syst. Jag är inte bara 21 mål. Va? Han hade med sig en CBU-97 av den jäkeln. Ja, det var fusk. Annars så ser man ju vilka som vi är. Vad finns med på kanalen? Vi gör ett bra team alltså, det är helt klart. Badget kommer på final, yes. Bana 12. Det var nästan lite få mål för tre helikoptrar och två. Ja. Killers. Man kan ju, alltså när man skapar uppdrag för KA-50 så kan man ju räkna att vi träffar ju lätt 12 mål per helikopter. Ja. Alltså det är ju, varje vicker, det är one shot, one kill oftast. Oftast om man inte glömmer sätta på lasern. Jag ser där, massa poäng. Ja, det spelar ingen roll. Vi är ju här för att ha roligt. Ja, precis. Ska vi gå ner till 2000 fot? Det kan vi göra. Om vi känner fort. Inverted och spaken i magen. Sådär. Oh, ja. Det lugnar vi dig och slutar. Dimmer upp till vänster i våran färdning. Ja. Det är någon rute. Det är någon tanker eller är det AWACS? Det kan vara det. Tre kärror är det. Det är nog. Då tar vi efter Hunter 6. Så det som. Ja. Färdig att lämna banan är fri. Är det lufttankning eller de som bara... Badger 3 och 2. Jag såg tre F-18 där ute, va? Om det är tanken, för han tände... Mm. Ja, det blir det inte. Det blir efterstick. Om de ska in på finalen. Men vi är ju downwind. Ja. Datorna från kassan där. Fienden. Eller Krasnodar. Krasnodar. Som de säger på Foria. Precis.
svänger lite stig och han som inte kommer över vattnet. Är man? Ja, det är lite svårt att lokalisera var ni är någonstans. Ja. Jag hoppar, ibland ser jag, ibland bara försvinner ni. Vi ligger vid klockan 11. Vi är 11 lågt. Lågt, jaha. Mm, vi är över skogen och kommer snart ut till kusten. Vänjer, kort signalbana 12. Under närmsel. Ja, det gör du också. Ja. Ja. Ni finns inte i min grafik. Så? Ja, det är inte konstigt, det är inte så. Ja. Mm. Jag ser flares, men inga helikopter. Det är de nya stealth. Ja, ni var där innan, ni hoppade lite fram och tillbaka. Då behöver du inte komma nära. Nu ser jag. Ja, okej. Uppdaterats. Så tror jag vi har ett. Gruppen på Ålgren på final. Det är smyka kusten här. Välj 2-3 landar nu. Vi anmäler den banan. Tack. Ljud. Flaps. Få. 40% luftbombs. Aha. När det kommer bakifrån kan man ju räkna ut. Gruppen Wahlgren in på final. På bana 12. Välj 2-3 att lämna. Solen gött i ryggen, värmer skönt. Mm. Jag håller mig på till vänster sidan i fall. Ja. Jag tar någon sida som blir över. Det låter bra. Altitude. Sällan man flyger uppdrag på vintern här, så det glömmer hur fint det är egentligen. Mm. Ja, faktiskt. Oj. Blir det för snabbt eller? Nej, det svängde till lite precis när jag närmade mig flare. Kom igen. Är det inte många som är inne på rätt kanal? Nej, de kanske inte landar här. Nej, faktiskt inte. Ja. Oj, vad han håller på med. E-waxen och sänder. Sänder knapptryckningen. Mm. Vi skiftar till 266. Jajamän. Vi lämnar banan. Banan är fri.
länge här. Var kan man undvika att få parkeringsböter här? Du har väl en Easy Park eller sånt här. Du bara snurrar upp appen där. Det är en rätt så dyr parkering här. 40 kronor timmen, vet du. Nej, vi kan ju ta rakt fram där. Har vi lite... lite plats. Rakt plats på terminal. 1, 3. Ja, exakt. Där kommer säkert ingen annan. Sukumi Traffic, gruppen Spider, österut 10-15 km, 150 meter, inbound för landning direkt på parkering 11, 12 och 13. Inbound för landning på marken. Nej, jag vet vad inbound fan heter, inbound på svenska. Ja, precis. Jag pratar ju bara engelska på den andra skåden. Mm. Jag har ingen aning heller. Inkommer du? Så. Parking break. Inte för att den hjälper så mycket. Ja, vad finns det så? Ja, emergency break. I alla fall. Men... jaha, okej. Okay. Och jag hade inte antiskid på. Vad roligt. Jaha. Vad ska vi slå av för system först då? Vi riker lite norrut så vi inte kommer i sikt i landningsöppningen. Jag sa det till Fredrik att vi sitter med på debriefingen och sen när vi börjar köra TACVIO och sånt, det brukar bli rätt så långradigt för oss helikopter, så då hoppar vi ner i den här kanalen och kör själva. Ja, jo. Yes. Trappa ner. Ja. Då hoppar vi upp eller? Ja. Kingling. Kingling. Det var inte så många där upp. Nej. Du börjar gå ner. Jag går ner. Du börjar descenta neråt. Ja, jag börjar descenta och descenta och slowing speed och descenta. Jag hoppar upp så jag är där när det är dags. Strax till boss. Ja, antikoll på. Ställ ut. Jag tryck på alla lampor. Ja. Man går antiklockwise in. Det är den hitre plattan vi ska landa på. Lilla, ja, vad ska man säga, lilla plattan som är ansluten till den stora plattan. Inte den fulla plattan. Full platta in. Full platta in, ja. En bas ju. Torn och väggar och containrar på ytterväg. Ja. Stopp.
landat på plattan eller marken? Nej, den lilla tarmen här skulle stå. Okej. Jag tror ungefär här i början. Jag missar det. Oj, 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 vad händer nu? Lyfter upp Christer. Säkert. Där. Den kom. Jag gjorde så att jag skriver på Facebook, skriver jag in ditt namn bara på där länken. Så om du bara söker på den här alarmklockan så ska du få upp en avisering på vad man är. Yes, look at this.
till kraschen när jag vill få ladda om för andra anfallet och nu vill de inte stänga av. Det är bara Breadmaker och Stefan som inte kommer. Nej, och det är några till också. Jag kan kolla på den och se att det om det finns grejer till dem. Finns ju. Det var flera saker som hände idag som jag faktiskt inte har en aning om varför. Vad hände? Dels var banan på Sochi sönderbombad. Som vi inte riktigt förstår varför. Jester sa att det var en TU någonting, men den borde inte ha varit där. Sen kunde inte F-18 och F-14 ladda vapen som det skulle. Jag förstår inte heller varför, för F-16 kunde ladda exakt samma vapen på exakt samma flygplats. Konstigt. Teknikstrul. Men trots det så vore det ändå intressant att höra hur det har gått för det. Det här är ju som sagt det är en del av en kampanj som är lite semidynamisk där nästa uppdrag bygger på det som hände innan. Och jag antar att i krig så kan man ha dåliga dagar också. Och det här kanske var en. Men hur har det gått? Vi börjar med grön. Vi hade lite trubbel i början, hörde jag. Hur gick det sen? Ja, lite teknikstrul. Radio som inte fungerade och en som inte var uppdaterad, så vi tappade en och en halv. Men vi fortsatte med 5 flygplan. Hittade fartygen ungefär 100 km väster om målpunkten. Fällde lite RB-15. Tappade en som åkte ner i vattnet och 2 missiler träffade och sänkte en Grish eller Molnja, tror jag. En Grisha var det. Åkte tillbaka till flygplatsen och landade och vi blev förföljda av något skumt radar-ekolåsning. Som inte vet om det var eget eller fiende eller någonting, men vi fick låsning på radarvarnaren hela tiden, hela vägen hem. Så vi var lite smått paranoida. Mm. Landade, fyllde på, startade igen och flög ut och sänkte en Molnja. Och kraftigt skadade Moskvan. Och sen återvände vi till bas utan fler förluster. Så vi tappade 1 flygplan som åkte ner i havet. Ja. Låter som en relativt framgångsrik flygning för er. Ja. Yeah. Bra, tack. Blå, hur har det gått för er? Har vi den här blå? Ja, det har vi ju. Det var 18 och 16 som var det, va? 18 och 14. 18 och 14, förlåt. Yes. 18 och 14. Ja, mycket teknikstrul för vår del. Ja. Skulle jag säga. Ja, nu har jag lyckats unmuta mig också. Ja, vi hade lite flygplansproblem. Vi hade 2 flygplan som när vi startade från Grauta som inte fick upp landningsställen riktigt, så de var ju skadade från start. Vi kom ju inte ner och kunde landa riktigt som vi skulle, för reservbanan blev ju inte upplyst, så den var ju lite svår att hitta. Så vi fick ett flygplan som inte hann med att stanna i tid, helt enkelt. Yes.
Sen när vi skulle ladda på lite vapen så kunde vi inte ladda två av fyra flygplan kunde inte ladda på harms eller bränsletankar. Och då ändrade vi ju våran planering lite grann vad vi skulle göra. Så vi tog oss upp i luften från Sochi, sammanstrålade med ett annat flygplan som i gruppen som kom ifrån Gudauta som startade om där på grund av repareringsproblem. Såg då att Urban Grön hade gjort klart sitt anfall så vi gick upp till tankern och fyllde lite bränsle och vi gjorde det och sen landade vi på Gudauta och nu är vi här. Så vi har haft flygplansproblem och vi har tankat idag. Just det. Ja. Så är det ibland. Ja. Jag kan också konstatera då att jag var den som inte fick stopp på flygplanet kan man säga. Och reparerade det och det verkar ha fungerat. Men sen när jag flög iväg med mina vapen så hade jag alltså ingen möjlighet att avfyra några vapen. Jag kunde inte ens välja. Så jag vet inte om det var DCS eller om det var reparationen eller om det var liksom något annat. Men mycket strul tyvärr idag. Ja. Skulle vara roligt att köra det här uppdraget igen fast med mindre strul känner jag. Ja. Spottat. Ja. Just det. Min gäster anmälde en TU-kärra precis innan vi var framme och skulle landa och tanka om det. Jag såg aldrig den, men han anmälde den i alla fall. Jag kommer inte ihåg vilken siffra det var. Just det. Bra kanon. Vilka har vi mer? Gul kan vi gå. Ja, röd tar vi först. Har vi några kvar förutom jag? Gunnar, man är mutad. Jag kan börja. Nej, men vi stod ju där på basen och den blev bombad. Vi vet fortfarande inte vad. Och vi var lite inlåsta. Det var kratrar överallt runt omkring oss. Vi såg när blå var på väg in. Vi hann tyvärr inte meddela att banan var förstörd innan F-14 landade och det var lite kaos. Men som du sa, Tobias, vi planerade om och tog med oss eget jaktskydd och egen sid och anföll och lyckades faktiskt förstöra två av tre plattor i alla fall, vad vi kunde se. Däremot blev två av oss nedskjutna av SAM-system, men två av oss lyckades ta oss tillbaka. Så det gick ändå under förutsättningarna bra för röd grupp idag. Kul flight, så gick det för er. Ja, det gick ganska bra. Inga strul eller så. Vi kom dit. Vi spackade rumpa med K50. Rensade en ö. Och så gick vi tillbaka. Och så nu är vi här. Och nu är vi här. Ja. Yes. Bra. K50 är svart. Ja, KF-50 är rysk så att det är bra kvalitet så vi hade inga tekniska problem. Förutom att vi inte kunde ladda full last, varken på Sukumi eller på Farpen. Men det är ju ett äventyr i sig som har begränsat med vapen. Men vi fortsatte fram i varje fall och fick ganska snabbt span på T-72 och ZU-23 och började rensa. Och efter ett tag så hoppade Bård ner faktiskt i vår Discord för att köra lite mer samarbete där. De konstaterade också att det var ganska bra rensat när de kom fram. Vi hade jättebra teamwork, måste jag säga. Riktigt bra var det. Det är en lärdom till nästa gång att ha, för vi är ju ganska blinda i övrigt när det gäller SAM launches, fientligt flyg och sånt här. Så det är bra att ha extra ögon i skyn. Överlag, det var ju mörkt när vi startade och KA-50 har ju inte så jättebra mörkerkapacitet så att, men det ljusnade ganska tidigt så att, ja. Jag tyckte det var ett jättebra uppdrag ändå för vår del. Ja.
Kul. Bra, då har vi gått igenom alla flighter. Som sagt, upptagstekniskt var det mycket som strulade idag. Jag ska försöka kolla vad det var och se om det är så pass mycket att vi borde spela om det, eller om vi helt enkelt tar det som att det var en dålig dag för Nosig-koalitionen och fortsätter efter det som har hänt. Bra, tack i alla fall för att ni var med. Så är ni fria nu att göra vad ni vill. Ifall någon vill visa en tackview så kollar vi gärna på det. Jag har tyvärr inte tackview så jag kan inte. Men om någon har så vore det kul att se. Hugin har en grej. Hugin, ja. Kör. Det hände ju inte jättemycket som sagt på fiendejakt-sidan, vad som syntes på raden i alla fall. Jag fick använda den lite magiska vyn där jag såg mer än vad jag kanske hade gjort annars, men jag sållade bästa kunde. Jag kunde dock se att det var fyra stycken TU-22er som lagom att jag kom på servern höll på att landa på, det var de som stod på platta 1 som sedermera bombades av Håk. Så de är döda om inte annat, de som bombade den där landningsbanan. I övrigt siktades 11 stycken flygplan som bäst runt Senaki Kolki liggandes i vänteläge, och 8 stycken lyfte från Krasnodar. Kan ju underrättelsesektionen ta vidare till ett. Åtminstone så mycket flyg finns det där. Intressant. Superkul att du var med. Det är ju alltid roligare när vi har en mänsklig AWACS som pratar med oss. Håll med. Ja, verkligen. Roligaste kålet att få göra, det var när jag såg, eftersom att jag såg ju vad det var för något som lyfte från Krasnodar också, så att ändå få säga så här: Håk, 300, nu händer det saker här borta. Men då var ju ni redan på väg hemåt i nästan överljud, såg det ut som, så det var aldrig någon större fara. Men det var skoj, jag gör det gärna igen. Jag ska försöka få låta till se och funka till nästa gång, då blev det med lite snabba ryckbar. Ja, grymt. Du är väldigt välkommen att hänga på. Bra. Var det någon mer som hade någonting? Nej, Spider. Vi hoppar ner i Spider när vi kör tackview. Ja, bra. Då så. Tack för det. Tack själv.